Hallå där ute, whiskyfolk. Ni som följer oss på Whisky Tower TV. Här är glassbilen. Alldeles här utanför tydligen. Ja. Men det står inte vi i, för vi har någonting mycket godare än glass. Absolut. Mycket, mycket trevligare. Näcken. Mm. Från Bergslagen. Ja. Sista delen i väsenserien. 15 sista. Mm. Tråkigt. Kul, men samtidigt tråkigt. Ja. För jag tycker det var en jättekul serie. Det tycker jag också. Mestadels högklassig whisky. Eller alla har varit bra. Nej, det var... Ja, ja, jag tycker det. Du har inte varit överens om allt, men... Nej. Nej, jag hade någon invändning mot någon av dem. Mm. Som jag tyckte var på gränsen till överrekad. Mm. Om det nu var en väsenserie. Ja, det var det. Det var Skogsrå, tror jag det var. Mm. Som jag tyckte var lite väl kraftig. Mm. Men Näcken... Mm. Orökig på bourbon. 1 juni släpptes den. Den släpptes 1 juni. 500 flaskor ungefär skrev de i pressmeddelandet. Ja. First fill bourbon fat from Maker's Mark. Mm. Vet du vad Näcken var? Ja, satt naken och spelade fiol. Ja, det är ofta i svensk folk tror jag. Det är ofta norskt och svensk. Det finns även i andra länder. Men absolut. Men vad ville han då? Har du koll på det? Nej. Han ville locka till sig människor för att sen dränka dem. Och han satt vid kärnor eller vattendrag och så spelade han för att locka till dem med sitt fiolspelande. Så ville han dränka dem i vattnet. Han var ingen snäll figur. Nej, det var inte. Men han hade lockande toner. Mm. Kanske det vi ska få se nu. Vi får se, de kanske vill dränka oss. Ja. Kanske dränka våra sorger i den lilla flaskan. Eller? Det här tycker jag är jättekul, att just att det är orökigt. Mm, och tycker jag också. Det ska bli väldigt intressant faktiskt. Jag har sett fram emot den här. Ja. När det var first fill bourbon lagrad från Maker's Mark. Och orökigt. Ja. Vad var det? Nu ska vi säga. 200 liters fat från 2011. Mm. Och ett par 50 liters fat från 2012. Som man har använt sig av för att göra den här blandningen. Den är alltså 6 år. Ja. 5-6 år. Ja, 5-6 år. Och det är inte illa. Det är inte alls otrevligt. Nej. Ja. Och som allt annat viskeväg som Bergslagen har släppt, så är det kokat i nedlagda grythyttan. Mm. Ja. Ja, det här ska bli intressant. Mycket vanilj. Ja. Återigen är det där i skitigheten och grejerna som jag bara älskar. Ja, det här toftar jättebra. Redan nu. Vanilj och honung. Absolut. Det är vanilj och honungsbädd. Det är det. Vad ligger den här på för ålder? Det ligger 58,2. Ja, det förklarar ju en del. 995 kronor per flaska. Inte de här små dem, utan nej. En halv liter. En halv liter, ja. Oj, alltså den här är... Det är så trevligt. Jag förstår inte att varenda en utgåva i den här väsenserien ska vara så tilltalande för just mig. Alltså. Men det är någonting som tilltalar mig. Ja. Direkt. Tycker den är lite, lite instängd kanske. Ja, men det är 58,2. Precis. Kanske behöver några droppar. Ja. Absolut. Mm. Den är kraftfull. Den är smaken. Den är jävligt rivig. Oj. Mm. Men den är god. Lite åt exotiska frukter tycker jag. Ja, det är det väl. Eller, ja. Men färskt är det. Ja, färska frukter. Och det är... Jag tycker mig... Jag tänker på en fruktträdgård. Alltså, ja. En svensk fruktträdgård där jag har päron. Framförallt. Jag tycker att det får lite banan. I smaken eller doften? Men doften. Smaken kände jag ingen banan alls. Men... Mm, ja, kanske. Men i alla fall, jag får den här frukten ifrån en
trädgårdsmäronträd. Som vi inte kan odla här uppe då. Nej. Men i södra Sverige. Ja. Vi har alldeles för kallt klimat. Nej, det här är trevligt. Och vet du vad? Nej. Vadå? Du har ju de här ruffiga tonerna även i den här. Ja, ja, absolut. Det finns en... Fast de är betydligt snällare. Ja. Vi har pratat om Springbank, i alla fall jag, förut, va? Och här är vi inte riktigt i Springbank. Men det finns en ruffighet. Ja. Men den är inte lika explosiv som i några av de tidigare väsenserierna. Nej, nej, det håller jag med om faktiskt. Den här känns renare. Och jag är inne, då, jag är inne på väsen och pratar då om näcken. Så är den ganska tilltalande och som du säger, vaniljig, fruktig. Ja, den är fruktig. Den är tilltalande doften. Så tar du den första klunken och så känner du bara... Boom! Ja, man blir lockad. Ja, du lockas med, ja, tonerna, va? Och sen, ja, sitter du där. Ja. Så blir du dränkt i den där, i de kraftfulla tonerna. Ja, ja, jag håller faktiskt med dig fullständigt. Mm. Ja. Den är kraftfull i smaken. Ja. Ja, jag vattnade min ganska rejält. Och den tål det. Och den skulle tåla mer vatten än det här vad jag har gjort också. Men du. Orökig. Och ändå får jag en känsla av rökighet i smaken. Och det är ju den här ruffiga, hårda smaken den har. Det är säkert kanske lite ek också inblandat. Ja, det är eken. Visst, det är den som ställer till det på en. Och jag kan tänka de här två, eller par som de säger, de 50 liters faten med mycket träkontakt har fått den här att få den här ekigheten. Ja. För den är väldigt, väldigt torr. Den är otroligt torr. Ja. Så att, visst. Så de där småfaten har nog satt sina spår ordentligt. Mm. Men inte för mycket, men det är kraftig ek finns, ja, det där. Exakt, jag håller med. Det är väldigt, väldigt, väldigt fruktigt. Och nu när jag vattnar så kommer det fram ännu mer. Ja, men det är mycket vanilj i doften. Ja, det är mycket vanilj och det är mycket frukt. Mm. Lockande, trevligt, välkomnande. Lite färsk gräs. Mm. Men även ganska... Det finns en viss kryddighet där i. Och det är ju eken såklart då. Mm. Nej, den här är... Den är också bra. Mm. Precis som de tidigare har varit. Och, men nu är jag inte i Springbank längre. I och med den här. Nej, var kan vi vara nu? Lite Craig & Moore kanske. Lite mer Craig & Moore, ja. Ja. Håller med. Lite mer... Och det är också lite ruft sådär. Mm. Inte riktigt rent. Nej. Utan, ja, lite mer åt det hållet. Jag skulle vilja säga, hade den här varit lite rökig, som jag i och för sig upplever den lite grann i smaken, fast jag vet att den inte är det. Jag vet vad du kommer säga nu. Ja. Ben Romach. Ja, faktiskt. Lite Ben Romach över den, precis. Mm. Det är fan lite Ben Romach alltså. Mm. Och det är också en whisky jag älskar. Ja, jag älskar Ben Romach. Ja, det är fascinerande. Mm. Ja. Heder till, ja, till gänget igen. Superbra. Återigen. Det är löjligt att säga det, men det här är bra. Det är bra grejer. Mm. Och det är bara att njuta så länge det finns. Ja, det är ju tragiskt. Det är ytterst begränsat. Ja, det är det. Men vi håller tummarna för Agitator. Oskars nya destilleri. Ja, det ska bli jättekul att följa. Han kokar ju på grytet. Ja. Agitator kan ni läsa om på bloggen. Ja. Jag har gjort 2-3 inlägg om det. Ja. Ja. Och de kokar nu. För fullt. Ja. De har fyllt över 100 fat. Ja, nu exploderar det. Mm. Ja, det är kul. Superbra igen från Bergslagen. Det var ett värdigt avslut i väsenserien. Ja, det är absolut. Tycker jag. Nu har de dränkt oss med 5 kanon whisky. Undrar vad nästa serie ska bli. Ja, det, jag ser fram emot det. Ja, ja. Har du någonting att tillägga? Nej. Hej då till nästa gång. Tjena.